och välkomna ska ni vara till Orangutangen Softis på min kanal. Orangutangen! Och den jättefina hel... Softis. Den hela bilen, ja, min bil är så hel nu. Den där, va? Nej, den är inte. Gud, vad trasig den är. Den här bilen är aldrig hela. Nej. Av okänd anledning. Det var väldigt okänt. Kom nu, Softis, sluta bruka allvar istället. Sluta bruka allvar. Vi ska ju stunta runt, vi ska stunta upp på My Own Chilier. Alltså var det där vi skulle göra? Oj, det var ingen kant. Det var precis där det var. Ja, det gick inte så bra sist vi skulle göra det. Nej, sist när du och jag skulle åka till Mount Chiliad och stunta runt så åkte vi ner för berget istället. Ja, det är ett par gånger. Jag tror inte att vi lyckades komma upp, va? Jo. Till slut, va? Gjorde vi inte det? Gjorde vi det, verkligen? Där bakom. Men varför kan jag inte snurra upp bilen? Du gör det? Nej, den vill inte snurra. Åh, där tappar jag båda dörrarna, Softies! Nej, du behöver inte ha dem. Oj. Det behöver jag inte. Det blir mindre... Du får hålla i dig. Det blir mindre... Kan jag... Nej. Nej, inte... Åh, inte skalman på bergssidan här. Inte ut i vattnet, för då blir det 5 minuters beväntetid. Fast det här är ju inte chillad. Beväntetid. Oj, vad gör jag nu? Jag är med chillad där uppe. Igen. Ursäkta? Där borta är chillad. Jag ser ju chillad. Åh! Mount Chiliad! Jo, det gör du. Vi ska se vart det är vatten runt omkring här då. Det är vatten där, ja. Alltså, jag är kvar där borta. Framför... Jag sitter fast här. Det gör du, ja. Jag sitter fast! Framför Mount Chiliad. Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag snodde en bil och tog loss mig med dock. Ja. Hon tog loss mig. Och hopp! Åh... Nej, fel håll! Du kommer inte åt rätt håll. Stan, nej, gör inte det. Kom hem till mig. Hem till mig. Ja, kan jag göra. Kan du la göra? Det blir väldigt långt att åka då. Ah, vi ska hela vägen hem till Strömstad. Oh! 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 Nu ska Softis kläcka ett Pokémon-ägg. Det tar jag mig till Mount Chiliad. Vad fick du då? Nej, pinsirred för 10:e gången. Det fick du, ja. Ja, vad ledsen jag börjar bli på dem. BAM! Jävlar vad man flyger med den här bilen! Jag älskar den här bilen är bland det roligaste de har gjort i det här spelet. Men alltså, nästa update. Hur fan ska de toppa det här? Jag vet inte. Nästa update kommer säkert bli bara skit. Förmodligen så blir det väl lite nya bilar bara, men det är liksom inte... Nya tråkiga bilar, ja. Ja, om man jämför med det här så. Ja, jag vet inte hur de hade tänkt. Ja, men vi lägger in alla roliga samtidigt. Det var lite konstigt att de inte bara typ la in rampbilen först, och sen la de in Knight Rider sen, och så den här sen, och nej. Ja, exakt. Jag vet inte hur de tänkte där. För de här hade man, de hade kunnat lagt in bara ruiner. Och, ja, eller ja, bara den här. Det hade ju ändå blivit jättehysteri. Och det hade det definitivt blivit. Nu vet jag inte hur. Ja, vi ska upp på alltså, Mount Chiliad, men jag vet inte om jag vågar hoppa över vattnet riktigt. Nej, jag vet inte om du kommer rör. Då måste du ha en rejäl ramp och en rejäl fart. För att... Den här jäkla motorcykeln de la in sist, alltså varför lägga in den ensam? Den var, du menar Pegasus FCR eller vad heter? Ja. Nej, det var ju lite så här. Varför? Ja. Det var lite... Hade den haft jetmotor? Ja, okej, visst. Det hade varit coolt. Eller om du kunde åka på vatten typ. Ja, någonting sånt. Tror man kan åka över här? Jag följer med dig bort här. Gör det. Oj, gud vad jag inte har kontroll över den här bilen just nu. Nej, jag ser det på minimuppen. Kan man åka över här, över vattnet? Här någonstans är du. Och... Ja, det är ju en bit ifrån vattnet redan från början. Jag har åkt över det här vattnet, men jag vet inte vart ifrån. Jag provar. Nej! Nej, nej, gör inte det. Det är på tok för långt här. Här är det jättel... Ja, här kommer du inte över. Vi åker runt istället. Men jag har flygit över. Ja, men det var ju säkert... Det är random hopptur, Nisse. Nej. Det är 5 minuter, Softis. Ja, jag vet. Men det är inte så. Där har vi en liten knöl. Den här kan man hoppa på. En liten knöl. Hopp. Vi kommer inte komma över här. Jo.
Det är bara stenar och stolpar i vägen där innan. Det är inga problem. Det här tar vi. Nej, vi kommer inte komma över här. Jo! Jag kan köra först. Bara nu. Nej, jag kommer inte komma över. Inte ens i närheten, kommer... va? Nej. Vet du vad? Jag tar inte och hoppar där. Nej, det var väl en 100 meter kvar kanske. Åh, fy fan. Tur att inte du beräknar saker i verkligheten. Oh. Det gör jag ibland. Ja, inte sådana saker. Hoppa över sjöar och skit. Ja, nej, nej, det brukar jag inte göra. Som han där amerikanska som hoppade på med motorcykel. Vad heter han nu igen? Night... Evil Knievel. Evil Knievel heter han, ja. Ja. Deras team fick beräkna saker. Ja, jag hade inte velat räkna åt honom. Jag tror faktiskt inte att han hade velat att du skulle räkna åt honom. Tror du inte? Nej, jag tror faktiskt inte. Oklart. Nu är det ju faktiskt... Ramp... Nej, vad säger jag? Ramp. Nu är det faktiskt... Rocket Car versus Chiliad. Ja, det är det. Vilket coolt. Titel du kom på där. Just det. I am the vi behöver en titel. Ah, bara fråga. I'm the title creator. Oh, jäklar. Ja, då ska vi se när du kommer hit. Är du där? Är du här borta? Jag är långt till höger. Ja, precis den vägen. Så du menar att jag ska komma och hämta dig? Ja. Men hur lång tid är det på din bil? Det är 3:30. Är det, ja. Oj. Jag kan stå här i 3:30 så kan du börja på så länge. Jag tror inte du kommer så långt på den tiden ändå. Jag kommer nog inte komma upp på den tiden, nej. Nej, det är men väldigt är det, där tiden. Är det. Du är vid någon sorts... Det är någon brygga här. Och grejer. En hus. Varför skulle du hoppa över där? Och nu fick jag polisen efter mig. Tog ju bara två... Det gjorde du då. Ja, jag ska måste ringa. Tog ju bara... Hej. Hej, jag måste ringa lösta. Oj, vad är det här du snodde bilen ifrån? Han ser så jävla ledsen ut. Kolla på stackaren. Vill han ha tillbaka bilen? Ja, han kan få tillbaka. Ta den då! Ja, sluta Agne! Nej, nu går han bara förbi. Ja, skit i han. Nej, men softy! Oh, du ska jämt bråka. Whoops! Du ska jämt... Vad gör du? Jag har... Vad är det nu? Är det mig jag skjuter på? Nej, det är dig jag skjuter på. Vad har jag gjort? Och vad gör du? Fick du polisen efter dig nu igen? Nej. Nej. Jag fick den när jag snodde bilen, men inte när jag mördade två pers. Hallå! Ja, du var lite snabbare än mig. Ja, det var jag faktiskt. Åh, nej, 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 ja, ja, ja. Åh, oh, vilken fast här uppe landning. Kan jag inte beställa någon bil. Landning jag måste ju vara ner på vägen. Himmelen, va? Ja, jo, lite så är det faktiskt. Ja, det är ju ingen idé att jag åker upp där och sen åker ner igen. Oj, vad jag... Nu ska vi se hur lång tid är kvar nu då. 2 minuter. Mount Chiliad versus Whippet. Oj, det låter som lite ungefär. Som... Ungefär. David och Goliat. Ja. Vilken av dem är du? Jag kommer inte ihåg vilken där som är liten. David är liten. Jaha, nu har polisen efter mig. Eller? Det är Goliat som är liten. Nej, David är liten. Fasen! Nu vet inte jag riktigt om jag kör åt rätt håll här. Nej! Inte rulla! Nej! Inte ner! Åh, herregud! Så kan man göra om man vill. Vad händer? Är du nere igen? Nej, jag rullar. Det var precis så här vi gjorde sist gång, vi inte kom upp riktigt. Hopp! Ja, ah, du håller på att dumma dig, kan man tycka kanske. Kan man ju Nu är jag inte uppe. Förbannat! Åh, oh, vilken bergsvägg! Det är du inte, nej. Åh, oh, nej! Paniken som uppstår i mina ögon när jag ser den här väggen, alltså. Det är så illa. Åh, oh, shit! Vad rökt jag är. Du? Oh. Vad fränt. Hur lång tid är det kvar på din bil? Ja, 1 minut ungefär. Jag måste vänta på att få ringa Lester också. Jag kan ha 4 stjärnor här. Nej! Åh, jäklar vilken kontroll jag har på den här bilen! Hör inte du när det sprängs här nere? Det vill säga ingen kontroll alls. Nej. Nej.
Vilken tur. Kan jag bara få komma upp på det jävla berget? Jag spränger som fasen här. Springer eller spränger? Spränger. För att jag försöker hålla polisen borta tills jag kan ringa Lester. Nu jag vet då. Inte varför jag fick polisen efter mig igen helt utan vidare. Här borde jag kunna hoppa. Där dog jag. Det gjorde du helt rätt i. Ha! Otrevligt. Nej. Jo, det tycker jag. Nej, du missade. Hej då, berget! Du flög därifrån. Nej, jag åker ner på andra sidan istället. Jaha. Så, jag står snart nere på den här. Men gud, vilken fart jag kommer i. Så. Ja, då är jag... Så att... hur långt har du kommit? Det går inte så bra, Airsoft. Jag sa att du inte skulle hinna upp på den tia. Fan, det är lugnt. Ska vi se. Skit. Men det är otroligt att det är otroligt att inte bilen går sönder. Ja, det är otroligt. Mer än vad den faktiskt gör. Vänta, vart är berget? Där är berget. Här är berget. Jag har åkt åt fel håll. Det gör det, ja. Ja, jag trodde berget var åt ett annat håll. Men det var det inte. Nu ska vi se. Smooth landing nu då, Whippet. Smooth landing. Snorkaka. Snor. Okej. Vart ska jag? Nu ska vi se. Vart ja, men det går bra. Jättelångt bort ju. Jag är nere på tågrälsen igen här då. Nere i byn där. Ja. Där är du, ja. Nice. Oh, fan, vad dåligt det går. Jag tror att Mount Chiliad vinner idag. Nej. Nej då, vi ska ta bemästra. Bestiga. Bestiga. Belägra. Nej, men kan... Den svänger inte så bra. Nej. Men... Nu, snygg landning där, Whippet. Snygg väl landning. Nice. Snygg väl landning. Oj, gud vad brant det är. Åh, herregud. Åh. Inte vårt fel håll nu. Nej, jag säger samma sak. Kontrollera bilen, Whippet! Fan, är toppen. Ja, jag pratar med mig själv i tredje person. Stanna! Nej, inte skolmarna, inte skolmarna! Åh nej, vad gör jag på den här sidan? Nej! Nu har jag bajs i det blå skåpet. Vad jag har? Nej, inte taket! Skalman. Det finns... Ja, du... Det går inte kontrollera bilen när man är på taket. Jag säger ju det! Det är ju sjukt förbannat störande, är det? Jag kan... Nej, vad fan gör jag? Vad gör jag med mitt liv? Seriöst. Det här är ju... Och varför kan jag inte titta åt andra hållet? Jag blir så förbannad. Nu kommer jag... Nej, nu flaxar jag förbi hela jävla berget. Flaxar du också förbi hela berget? Hela berget. Välkommen i klubben. Kan vi inte mötas upp någonstans? Fan. Jag kommer till dig. Nu har vi bytt plats. Jag kommer till dig. Ja, jag såg det. Ja, alltså jag är ju inte långt ifrån toppen, men jag är inte vid toppen. Jag är på de här knöliga sidorna av berget. Ja. Här är det inte kul att vara. Det lovar jag det. Ja. Oh. Nu kommer jag till dig. Nu kommer jag till dig. Seriöst. Nu kommer jag. Seriöst. Jag kommer mot seriöst. Dig. Jag kommer mot dig. Seriöst. Jag kommer mot seriöst. Dig. Seriöst. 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 Jag klarar det. Hej då. Jag landar längst uppe vid huset. Det gjorde jag. Jajamän. Det gjorde jag sist också, så skulle jag försöka komma upp på taket. Det gick inte så bra. Boostar du på taket eller? Jag tror det, och så flög jag över taket. Okej. Okay. Ja, jag står här uppe och väntar på dig då. Jag tror att du får komma ner. Nej, det behöver du inte göra. Jag vill inte komma ner. Jag är väldigt nära grejen är att om jag boostar här nu. Då flyger du. Får boosta rakt upp i så fall. Ja. Ser du vart jag är på kartan? Nej, jag kan inte komma upp här. Ja, jag är precis under dig. Ja, där är det helt platt mark. Jag står vid den här utkiksgrejen här. Nej! Det vore ju coolt att stå på taket och boosta därifrån. Fuck my life. Nu åker du åt fel håll. Det säger du, ja! Ja, har jag du tänkte ifall du... Ifall du inte såg det. Kan man komma ut här?
Kan jag komma ut här? Åh, för fan, vilken fart jag kommer i. Det här är ju helt jävla absurt. Hur ska jag kunna stoppa här? Jag kan åka ut på den här kranen här och... Så och vad heter det? Kom till mig. Nej, jag vill inte. Nej, du är tvungen. Jag sitter fast. Nej, skojar du med mig? Jag är ju inne i huset jag fixar, här. Jag fixar med raketen. Det löser sig. Det löser sig. Ja, nu åker jag rätt upp i luften. Styr lite då. Nej, alltså raketen är slut. Men jag var rätt upp i luften. Ja, men bara vad fan helt är det med den här? I nedförsbacken så går det så förbannat snabbt när man är... Ja, det gör det. När man är på väg någonstans. Nu, oj, vad långt bort det var nu. Ja, jag försöker ju komma härifrån. Men vad i helvete? Nu är det snart nere vid den andra byn. Ja, jag försöker skalmanna mig upp här. Tror du det går bra, eller? Nej, antagligen inte. Jag kan inte... Det här är på fullaste allvar. Jag kan inte skalmanna mig upp här. Däremot så funkar raketen när man ligger upp och ner. Ja, det gör den. När den väl har blivit uppladdad. Vidriga jävla bil. Usch. Men du ser ut att ha det bra där borta. Nej, jag har det ganska bra. Nere i byn där. Nu ska vi se. Vart är det någonstans? Det där är byn. Ja. Mm. Det där är byn. Här är Mount Chiliad. Ja. Har du satt waypoint på mig nu? Nej. Det står ju faktiskt Chiliad, inte Chiliad. Det är bara ett del sen. Ingen som bryr sig. Nej, där men uppe jag har aldrig hört någon säga... Whippet flyger! Det. Över det kullen! Som en jävla IT! I en dålig film. Oj. Ja. Där, du är 1100 meter ifrån mig. Ja, det är ju ingenting, vet du. Nej, nej. Den såg det stod tydligen när man var inne på kartan. Och... Hur långt ifrån då? Nu har du line upp det ganska bra. Det är den här, den sidan du är på, det är den som är lätta sidan. Den som är slät. Kan ju åka upp den sista biten också, men det är inte så roligt. Där, nu studsa, har du studsa! Det, ser jag. Vad sa du? Nu har du boostat det, ser jag. Ja, men det är jävligt att... Det rullar ju ner hela tiden. Ja, det ser jag också. Ja, men du måste kontrollera bilen i luften. Ja, det är inte så lätt med den här bilen i luften faktiskt. När det går i sån här fart. Du är 200 meter närmare nu i alla fall än nyss. En sån sak. Boostar du nu? Ja, det gör du. Den där siffrorna rör sig jävligt fort. Du var 1100 ifrån nyss. Nu är du 500. Ja, 500. Det är nu jag är på den här branta backen. Det här kommer ju aldrig komma upp. Ja, för du kan nog boosta den biten som är kvar. Åh, då borde jag se dig snart. Jag kommer aldrig komma upp där. Nej. Var det nära eller? Nej, det var inte ens nära faktiskt. Var det inte det? Nej. Men du är ju inte långt ifrån. Alltså, du är jättenära nu ju. Ja, men jag kommer inte komma upp. Gud vad han inte klarar att backa här. Det är så brant va? Nu är bara 300 meter kvar. Tror du jag kommer upp här då? Ja. Här kommer jag. Och vad gör du nu? Var du snurrar på kartan? Jag var nästan uppe på en brant, heter det så? En avsats. Jaha, en av... Okej. Okay. För du är ju jättenära. Oh, kom igen. 350 meter. Alltså, får du bara ett bra ställe att boosta på så tror jag det går. Det är inte så... Åh, fy fan. Så fimpa bilen ser så där udda också. Vad sa du? Fimpar? Nej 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 nej. Men alltså, du har ju en väg precis där också, rakt framför dig. Ja, alltså, vill jag komma upp till det så är det bara att köra upp på vägen, men det är inte lika roligt. Men kan du göra det då? Ja, du bara åka upp på vägen. Ja, men kommer du dit? Hej, softis! Där ser jag dig! Hej! Och så kan jag inte kontrollera bilen i luft igen. Vad är det här? Men där bortifrån kan du komma upp. Så kan vi ju boosta ut här. Mm, om jag kan få fucking skalmanna upp bara. Ja, men fucking skalmanna på du.
får du göra. Tror jag kan köra upp för den här vägen här. Ja. Här kan den minsann köra upp för backen. Ja, men det är utan helt annan problem. Där. Nu ska jag snipera på dig. Nej, det ska du ge fan i. Men jag försöker se det. Ja, det går bra här. Det här går bra, Softis. Det här går jävligt bra. Jag ser det inte. Det här går bra. Och när jag säger att det går bra så menar jag inte det. Nej, jag ser det fan inte. Så, vi tar en annan väg nu. Där, nu ser jag dig. Där ser jag ditt neonlyser. Ser du det? Ser du stås? Nej, Softis! Jag såg det där! Softis, sluta skjut! Softis! Allvarligt talat, sluta skjut på mig! Jag fucking kommer till Sundsvall och slår ner dig alltså! Oj! Det där är olaga hot. Får man inte göra. Sluta och retas med paint på livet. Ja, det får man inte göra. Softis! Här är jag. Det här kunde jag inte komma upp, nej. Du får åka på vägen. Jag hade en... Alltså, det går inte, jag kommer inte upp på taket, tyvärr. Är du säker? Ja. Nej, men här kan man komma upp på taket. Ja, det var det här jag försökte med sist gång. Men jag tänkte här. Man hoppar här. Jag tänkte jag slår ut här. På den här. Kolla nu. Nu när jag hoppar ut här finns det ingen återvändo sen. Åh, nej. Jag kommer inte heller upp på taket. Nej, jag åker vänta, ut här. Vänta. Åh, fy fan! Ja, vänta då. Vart är du? In i huset. In i huset? Ja, in i huset. Och in där. Kommer du flyga ut i vattnet? Nej, det vet jag inte. Här, vänta! Line upp dig och sen måste du gasa, annars slår du in näsan och så voltar du. Hej då! Hej då. Jävlar vad högt jag var. Ja, det är helt sjukt vad långt man flyger också. Ja. Oh my god! Jag hade jättebra fin ramp där. Det är sjukt att inte den här bilen exploderar. Ja, jag vet inte varför den håller så förbannat den här. Vart är du? Du är faktiskt. Där, ja. Jag är här nere på vägen. Du är där på vägen. Bam! Boostar du också? Ja. Ja, du gjorde det. Ja. Nej, inte. Jag vill boosta på dig. Nej! Hörde jag på att åka. Tänk om jag hade åkt ut vattnet där. Otrevligt. Det här, då hade jag skrattat. Nej, det hade du inte. Flatulerat hade jag gjort. Hopp! Ja! Flög du iväg? Och, ja. 15 meter. Ja, men vännen. Du får göra som mig då. Oj. Det var ju trä precis där. Vänta. Oh. Upp på trädet. Okej. Okay. Du åkte upp. Ja, jag åkte upp på trädet. Igen då. Fast på röven. Röv mot röv. Oj då. Då kan det inget hända. Röv mot röv kan ingen skända. Nej, aha, skända. Nu ser jag. Jag undrar om... Det är ganska svårt. Oj. För då måste man boosta exakt samtidigt. Ja. Ja. Det är väldigt svårt. Ja, men vi får ju säga... När vi säger så här... 3, 2, 1, boost! Okej? Okay? Ja. Är vi rädda? Ja, oh ja. 3, 2, 1, boost! Åh, oh, jäklar! Jag boostade faktiskt... Jag tror det funkade, för jag boostade rätt ner i backen. Ja, mitt arsle åkte rätt upp i luften. Ja, det gjorde mitt med, så jag boostade liksom rätt ner i backen. Ja, det gjorde jag sen också. Sen flärpade jag runt som ett gammalt... Med här, men... Ja, det är också. Ja, men då... Men det var synd att du inte fick så här superfart iväg. Alltså min boost plus din boost. Men... Ja, men de åker om. Du boostar först, sen boostar jag när jag har... Ja. Okej, boosta... Vänta. Ja, kör. Nej. Jävla bil. Men vad är det? Så alla bilar? Efter den här då. Den här försvunnit. Så, ja. Kör. 3, 2, 1, boost!
Jag boostade. Jag snurrade sen boostade faktiskt. Det är lite fräsigt att boosta när man är på taket tycker jag. Bara för att man är på taket. Jag ska försöka landa på taket. Nu garanterat nu bara för att jag ska försöka landa på taket så kommer jag inte kunna. Nej, det är ganska svårt. Om man inte är på flygplatsen och har den där lilla flärparen där, vet du. Kan jag inte bara få landa på taket nu och... Hopp! Du kommer inte klara det. Det är helt sjukt. Hela jäkla dagen, hela den här videon har legat på taket runt Mount Chiliad. Men nu... Men inte nu! Jag tror spelet vet sånt där. Nu är jag uppe på väg upp för Mount Chiliad där. Jag tar den. Nej, nu har jag ju ingen boost mitt gamla med här. Men den laddas väl upp? Ja, nu gör den det. Ja. Men jag hade ju boostat ju upp. En maskin här. Okej. Okay. Ska du preja omkull mig? Ja, det kan jag göra. Ja, det är helt sjukt. Nu när jag vill ligga på taket, då får jag inte ligga på taket. Och när jag vill ha saker... Nu. Aj! Kom hit så ska jag fixa det. Hur svårt ska det vara att landa på? För att det går inte jättefort för mig. Nej, okej. Okay. Så att du bör nog kanske... Men jävla civilisterna, så jag hatar dem. Avskyr dem. Jag vill bara kunna starta en server utan civilister. Utan trafik. Nu är du. Jag tror jag dödade han i bilen där. Det var inte riktigt meningen. Eller så svimmar han. Vad gör du? Softis. Jag måste ju ta dig på sidan så. Nej, vad gör du? Åh, herregud. Oj. Ja, han gick nästan. Ja, kom här. Vänta, jag ska se vilken är. Det är neråt och det är uppåt. Oj. Det är neråt. You can do it. Och det är uppåt. Nej, men inte ens om jag kör motvikt nu så kan jag ligga kvar på taket. Ja, men om vi kör lite saktare då. Vänta. Ja. De här maskinerna är lite roliga. Snyggt. Ja. Men... Så, ja! Nej! Vad gör den? Jag petar runt dig. Fel håll. Nej. Ja, fel håll. Men lugna dig. Jag ska inte in i skolan här borta. Nej, jag är inte färdig än. Jag måste åka runt här. Tänk om jag dör nu för mycket blod i huvudet. Jag sitter och diggar upp och ner här. Gör du det? Ja, visst. Det är bra musik. Fan, vad han tutar i bilen. Softis. Hör du vad han tutar? Ja. Nej. Jag tror du hör inte det. Din bil tutar, men det är för att du backar. Han bara tut. Han är bara förbannad, vet du. I den där han du sa att du hade dödat. Aha. Nej, bara sväng lite. Hur går det? Stopp! Okej då. Avslutningen på den här videon. Ja. Det här kommer bli så jävla antiklimax alltså. Inte in i bilarna där nu. Nu blir jag antiklimax. Kolla nu när det inte händer ett skit här. För att jag inte har laddat upp hela. Kolla nu då. Lite händer faktiskt. Nej. Jävla vad du for iväg. Ja, det gjorde faktiskt. Nu ligger jag på taket igen. Helt underbart. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera. Prenumerera och skriv i kommentarerna vad ni vill se med de här bilarna i ett annat avsnitt. Så ska vi försöka få till det. Jajamän. Jo ja. Ha det bra nu! Hejdå! Du, så. Kom hit med skopan. Jag ska försöka hoppa på den. Jag kommer. Jag ska hoppa på den sista hoppet där. Sista. Ner med den!